Hej, jag heter Svenne. Jag bor i Holmsund utanför Umeå med min familj, en fru och två barn. Jag är expert på att spara pengar på annorlunda sätt. Kom med in i mitt crib ska ni få se. Bajsaborta.nu är ju en blogg som jag driver och den startade jag 2008. Idéerna som skrivs om på den bloggen är ju väldigt extrema. När det gäller att spara pengar på jobbet, det är att göra det stora behovet, bajsa. Om jag gör det 5 gånger i veckan så sparar jag 244 kronor per år. Och då har jag räknat med el, toapapper, tvål och vatten. Ibland så faller ju nöden på när man är hemma. Bloggen min handlar ju om att bajsa borta, men ibland så kan man ju inte passa in det. Och då kan man ju försöka göra det bästa för att spara på toapappret. Medelsvensken förbrukar ungefär 7,3 kilo papper per år. Papper kostar ungefär mellan 20 och 40 kronor beroende på om man vill ha fina blommor eller om man vill ha det vanliga billiga pappret. För egen del så tycker jag att jag blir inte gladare av att mitt bajs hamnar på fina blommor. Så att för mig är toapapper en helt passiv utgift. Men det finns ju då olika torktekniker. Och den första torktekniken, eller torkmänniskan, den tar en lång rulle, skrynklar ihop det, torkar sig. Och så ska vi väga och jämföra också så att vi får se exakt. Så. Remsa till bara för att kolla att det inte är någonting kvar. Torkar. Får vi det att det är 15 gram. Sen finns det då den andra typen av torkare. Det är den som är lindare. Det är då att man lindar pappret istället. Lindar runt handen. Driver av. Torkar. Så har vi nästa remsa. Torkar. Får vi det att det är 6 gram som är gott. Sen kommer vi då till den absolut mest förfinade tekniken när det gäller att torka sig. Det är att pappren är ju indelade i rutor. Om man tar 2 rutor så riskerar man att det inte går hål, att man får någonting på fingret. Torkar sig, så kan man vika den ett varv och torka sig igen. Nu kommer jag inte ens ur något utslag på vågen. Så vi tar väl en till då, vi lyxar till det och tar 2. Bara så vi får någon siffra att räkna på. Så där, nu har vi 1 gram där. Så vad kostar det då att torka sin skit? Skrynkla den. Räknar man på toapapper som kostar 30 kronor per kilo så förbrukar man toapapper för 165 kronor om man skrynklar sitt papper. Och då räknar jag att man torkar sig en gång per dag. Lindaren då, mellanklassen, förbrukar toapapper för 65 kronor. Och sen kommer då vinnaren i den här klassen, det är ju vikaren. Jag är ju självklart en sån. 10 kronor endast per år i toapapper för att torka sin skit. De flesta kommentarerna som kommer på bloggen, de är väldigt positiva. Folk tycker att det är bra tips och det fantastiska är när folk verkligen bygger vidare på idén och kommer med ytterligare saker som man kan lägga in som faktorer i beräkningarna. Nej, men här får det inte vara. Det här är hemliga grejer.